Voor mij is het ergens een beetje een dubbel gevoel, omdat ik wel probeer om de manier waarop dat ik met mensen omga in mijn persoonlijk leven, om dat ook verder te zetten in mijn werk. Dus ik vind dat ergens een stukje evident. Ik geloof heel sterk dat je de beste samenwerkingen en de beste resultaten kan bekomen als je naar oplossingen zoekt waar iedereen zich goed bij voelt, ook als persoon. Maar het is uiteraard heel leuk om de nominatie, om die erkenning nu te krijgen. En ik voel ook wel, los van deze nominatie, dat mensen de manier waarop wij hier bij ons in het bedrijf mensen en situaties benaderen, enorm appreciëren. En die energie keert dan ook wel terug. Zo heb ik zelf ook heel sterk de warmte en de samenhorigheid onder de collega's gevoeld op het moment dat we geconfronteerd werden met die moeilijke gebeurtenissen vorig jaar. Maar dat geeft ook wel voldoening, omdat je beseft op zo'n moment dat je ook wel het verschil kan maken. Ik ben er echt van overtuigd dat als je een positieve energie geeft, dat je die ook terugkrijgt. Dat dat in twee richtingen werkt en dat dat ook versterkend werkt. We werken uiteindelijk allemaal samen als één team en aan dezelfde doelstellingen. En voor mij is de manier waarop dat je de samenwerking vormgeeft minstens even belangrijk. En als je dan ziet, door een positieve benadering, dat mensen zich ook echt gemotiveerd voelen en zich elke dag inzetten om de beste resultaten neer te zetten, dat vat voor mij toch eigenlijk wel goed samen hoe ik de waarde Grow Together, of het Woppen voor de Vrucht, in mijn werk zie. Tuntuu todella hyvältä, mutta samalla myös hämmentävältä. Mutta mä otan tämän tunnustuksena koko myyntikentälle. Mulla on iso ruokatalo, meidän pitää olla uteliaita. Maku on meille se ihan perusjuttu. Ja joka päivä pitää hakea miettiä uusia ratkaisuja ja makuja. No kyllä paulikilaiset elää arvoja ihan joka päivä. Ja uusille paulikilaisille on syytä kertoa arvoista, jotta se sama hyvä arvopohja säilyy. Mä olin keittiössä tekemässä reseptiä asiakkaalle ja mun mielestä se onnistui niin hyvin, että mulla oli ihan pakko jakaa se. Minulle se, että säilytämme uteliaisuutemme, tarkoittaa sitä, että kun aamulla herää ja saa lähteä töihin, niin se päivä tuo saattaa tuoda tullessaan jonkun uuden asiakkaan tai uuden ratkaisun. Det å bli valgt til Value Hero i Paulig Group, det klart det stas. Føles utrolig deilig. Tja, hva skal jeg si? Altså, alle liker god oppmerksomhet, også jeg. Så jeg supermotivert for å nå nye mål med Paulig Group i 2020. I Norge vi en liten salgsorganisasjon med få ansatte. Og da det utrolig viktig at vi stiller opp for hverandre og spiller hverandre gode. Og det gjør vi virkelig. Jeg har fått masse oppmerksomhet rundt det, men her det mange som fortjener en stor takk. Så det det eneste jeg kan si til vår gruppe i Norge, det takk for hjelpen. Det känns väldigt hedrande såklart att få den här utmärkelsen. Jag är medveten om vilka som har nominerat mig. Och det är människor som jag har väldigt stor respekt för. Så jag är jätteglad för det här. Jag berättade det här för mina barn och min dotters första kommentar var pappa, du glömmer inte att tacka mig i alla fall. Så att jag får hitta på någonting med mina barn att göra och fira det här. Jag tror att jag blev Value Hero för att jag har en ganska bred erfarenhet både från våra affärsprocesser och roller inom organisationen och IT-system. Det skapar en trygghet i projekten. Det är vad jag har fått till mig och fått höra. Min framgång har jag att tacka många såklart, men framförallt mina tidigare ledare i min karriär när jag var ung och framåt, som har valt att se potentialen jag har snarare än att titta på vad som står i betyg eller dylikt. Det har gjort att jag alltid har blivit utmanad, alltid har fått utvecklas och alltid har fått support skulle jag vilja påstå. Som då har lett till att jag har haft väldigt mycket olika roller. Det senaste jag har gjort är att jag har arbetat i ganska stora IT-projekt och det är kopplat tillsammans med den här bakgrunden i linjeorganisationen tror jag är nyckeln till varför jag är där jag är. Nästa generation Value Heroes har vi redan i vår organisation. Det handlar om att synliggöra dem, identifiera dem och bygga individer
med potential genom utmaningar, genom support och in i nya utmaningar, roller, funktioner. Det tror jag är nyckeln om man ska titta på min bakgrund. Straff och excellence för mig kan definieras i två meningar. Det ena är devil is in the details och identifiera din kund. Om vi gör det och vill göra en bra leverans mot våra kunder som i praktiken innebär att de inte märker att vi finns, därför ingenting blir fel, då har vi lyckats och då har man gjort någonting rätt.